Ja, vi gör det. Även liksom i det här halvrycket där. Vad är du glad för idag? Jäklar! Det är grymt! Jag har ju tagit jättemycket bilder så jag vet inte exakt hur bilder det är. Den är ändå ruggigt snabb alltså. Ja, det är bara. Ja, det här är jättebra. Jag är så trött på långsamma kameror. Ja. Jag är jägare. Men det här är det första riktiga testet. Jag tycker jag var på väg hem från det. Och sen har vi så test var tagit. Det här är snyggt också. Sen har den där olika också. Det är jävligt bra när det är mörkt. Man kan få lampa, ja. Den lyser bra i mörker. Jag fick se mig. Den lyser ändå tillräckligt bra. Men jag tänker man ska kunna ta i. Lite mörker. Det är relativt enkelt. Det går snabbt. Det känns stabil när kameran som man jämför med andra. De är så plastiga. Det är snabbt när man ska gå ut i menyn eller man kan välja sån här. Det måste man ju typ. Det blir en meny och så bara och sätta sig jättelänge. Det viktigaste var det snabbt enkelt. Jag är jättenöjd. Jag vet hon är tjej på Indien. Någon som tidigare. Vad är det? Heter det är Olympus, eller hur? Ja, det är det. Olympus... Jag har varit bedökt efter kameran. Det är men det där är klart. Alltså, det finns inte så mycket, men jag såg när de var spritsäkra så det har mitt förra program problem med. Man spel på något fest, någon häller öl på den. Ja, du kör precis. Den här SV Shock Waterproof. Det finns typ 930, 839, 95, 895. På alla SV? Jag tror det. Vi vet inte riktigt. Och sen är vissa har 1 meter stål och 5 meter vatten. Det är olika alltså? Ja, jag tror inte de finns i Sverige. Jag måste kolla. Inte 10-30. Nu köpte den i april fallt det inte. Nej. Det var typ 2 veckor efter att det kom in. Kostar den för mig alltså? Så går det freaky efter. Jag gillar den liksom. Det känns så jäkla bräckliga. Man får inte är bräckliga, men det känns bräckliga. känns bräckliga. Det känns bräckliga.